nästa stopp kanske blir i Spanien. Det är långt till Spanien då. Ja, vi får se. Det har varit i Kärborg som jag åkte från. Nu är det nog hagel också tror jag. Okej, håll dig torr nu. Känns det? Hur det känns? Ja. Här har vi varit med. Gå tillbaka. Det går lite trögt just nu, men vi har lite ström med oss i alla fall. Mm. Även om pilarna är mot oss så har vi ström med oss. Men det är lite intressant, för de går åt olika håll här. Det är svårt att få ett såp på vad man faktiskt har för ström. De gula pilarna här är strömpilarna. Men vi hoppas på massa vändström snart. Det behövs, för det går lite trögt när det blåser mot oss. Ja. Jag bara nöta på. Var är det någonstans? Jag vet inte vad han heter, Aldernay eller så. Aldernay. Där. En av kanalöarna. Vi får dessvärre inte gå i land där nu. På grund av corona. Så vi bara passerar förbi. Ja, det kanske inte tänkt heller, för nu kör vi full fart till Spanien kanske. Kanske ja. Som det ser ut nu så är det fortfarande Spanien i sikte. Vi får se vad som händer idag. 500 sjömil stenare. Ja. Vi får se hur det är. Har sol. Men det ligger lite så här luriga fronter. Här har. Och inga delfiner har vi sett än. De kommer snart hoppas vi. Är de här igen? Jävlar vad stora de är! Nej, de hoppar fram i båten! Det är hur många som helst! Men jävlar! Jag har ingen bra film. Oj, kolla, kolla på den här Petra, han ligger surfa förbi! Men helvete, jag snabbar de här, eller? Hur långt kom vi idag då? Roscoff, vi kom in till Spanien. Men anledningen till att vi gick in var för att rullgenoan vi bytte till gick sönder. På två ställen. Ja, på två ställen. Så vi har precis bytt från varandra genoa. Som också har gått sönder. Så nu blir det segelfix. Så var det rätt skönt att inte åka hela vägen för vi har haft blixtar i natt. Ja. Men vi såg inte fin igår. Nu är vi ganska trötta. Nu ska vi sova. Klockan är typ 8 på morgonen. Och vi ska äta frukost och sen ska vi sova. Det ska bli jätteskönt. Är det dags att ge Biscay ett nytt försök då? Ja. Man kan dags till påstopp i Roscoff. Bytte till vår andra genoa igen. Vi gjorde lite små lagningar på den. Och nu är vi och snart ska runda den här franska udden. Sen kommer vi in i Biscay. Nu ska vi snart börja åka söderut längs mudden och genom ett sund här mellan några öar. Vi ska ner här i alla fall. Och vi väntar på att strömmen ska vända. Och den börjar vända snart. Så snart kommer vi ha en jävla medström. Och bra med fart. Jag hoppas på det. Och trevlig segling idag. Ja, verkligen. Väldigt skillnad mot tidigare. Första kvällen. Över Biscay. Klockan är typ snart 10. Det är stiltje, så vi kör motor. Och det kanske man inte riktigt ser på kameran, men där borta är Frankrike som vi lämnar. God morgon. Första natten, avklarat. Hur har det gått? Det går bra, det har varit helt lugnt. Vi kör motor hela natten.
Ja, ganska vindstilla. Det är precis börjat blåsa nu på morgonen igen. Fan klart. Klockan är 8 nu ungefär. Fransk tid. Solen precis börjar gå upp. Och vi har haft delfiner med oss i princip hela natten. Se om vi ser några nu. Vad är det här då? Nu kommer autopiloten. Det är lite konstiga ljud ifrån sig ibland, tyvärr. Andra natten är dags för. Andra natten är dags för. Lite blåsigare idag. Rätt mycket blåsigare. Ja. För det var helt vindstilla igår. Vi har revat. Tredje revet på storen och sen så näst minsta focken på gudstaget. Mm. Och vindrodret styr. Förhoppningsvis så kommer den bara plöja igenom hela natten. Hoppas, hoppas. Och du börjar vakten. Jag ska sova. Jag börjar vakten. Och i natt ska vi testa soffsovning. Det är väldigt gott på den här bogen. I och med att det var stilt igår kunde vi sova fram i våra vanliga sovbäddar. Men nu ska vi testa det här och se om det blir bra. Hoppas det. Här ska kanske rigga något på golvet där. Ja. Vi får se, men soffan är smidigare om det funkar. Japp. Han har en objuden gäst med oss här. Herre, du kommer inte ut där borta. Hitåt. Han flyger till mot ljuset ju. Jag tänder lite där borta bara. Kom här nu. Nog för att jag sa att du fick åka med förut, men jag hade inte tänkt på att du skulle ta en hytt. Det är början på dag 3 på Biscayagottningen. Där har vi. Tuff natt. Spyor på nattpasset. Inte den där hinken. Här sover man hur bra som helst. Man mår inte illa när man ligger här och man har det jättebra. Det har varit en riktig krigare i natt som satt på ett 3 timmars pass med hinken i knät i sitt brunnen och spytte. Utan att säga någonting till mig som någon sa. Du vaknade ändå. Ja, till slut sen. Men... Ja. Oh. Oh, det har varit ganska blåsigt i natt. Det är fortfarande ganska blåsigt.
delfiner också, passande. Jävlar vad de hoppar! Vilken fin morgon.